Ja, var du hamnar nu då? Ja, nu har jag hamnat i Krügerparken och i tropikerna till och med. Vad betyder det då? Ja, att man är i norra delen av Krügerparken. Med den där tropikerna, man vet, ekvatorn och så vidare. Ja, och stället du sitter på nu då? Det är solnedgång, ser jag. Ja, det är solnedgång och vad heter det? Stället vi åkte in till, det heter ju Maria någonting. Nästa. Punda Maria. Punda Maria. Och här har du slagit upp tältet. Ja, riktigt bra tält. Tog lite tid med alla förband och stockar och sånt. Men nu är det på plats. Grillen är tänd. Och här är staketet. Precis. Och där utanför, där kommer du skjuta lejon om ett tag. Kanske. Hyenor. Hyenor. Så Ja. det här blir en bra vecka. Ja. Krügerveckan härmed Krügerveckan påbörjad. Ja, så är det.